vänner, medborgare, brittiska kungahuset och pirater. Jag heter Galileo Falkvinge. Det finns nytt under solen. Jag heter Galileo Galileo. Jag heter Galileo Galileo. Richard Falk. Och jag leder Piratpartiet. I veckan som har gått så har vi sett. Jag har sett skandalöst så långt. Och tappa kontrollen. Det finns inget nytt under solen.